Välkommen till lördagsfrågan. Jakob heter jag, jobbar på A6 Golfcenter och vikarierar för Niklas den här veckan. Idag tänkte jag att vi skulle prata lite om skaftlängden kopplat till bollträffen med driven. Spännande grejer. När vi tittar på drivers idag så ser vi att branschstandarden, som är den här driven, skiljer sig ganska mycket i längd i förhållande till min egen. Här skiljer det ungefär 4 cm, vilket är ganska mycket. Och då pratar man ju oftast om att ja, ju längre driverskaftet blir, desto längre slår vi. Ja, det borde ju vara sant med tanke på att vi borde få väldigt mycket fart i andra änden på klubban om klubban är lång. Men träffen påverkas ju enormt mycket av att vi får ett väldigt långt skaft. Så många kanske får en högre klubbhastighet med en lång driver, men vi får en lägre bollhastighet. Och det är ju trots allt bollhastigheten som är det viktiga om vi ska slå längre. Så jag har personligen har valt att spela med en driver som är 44 tum lång. Jag träffar då bollen oftare mitt i klubban, vilket gör att jag får en högre bollhastighet. Så jag tänkte att vi skulle visa lite vad skillnaden blir om man använder ett impact spray. Nu har vi slagit lite bollar och det vi såg var ju att med min egen fick jag faktiskt någon miles per hour mer. Ungefär en halv, vilket är väldigt irrelevant. Men vi såg ju också på träffarna nu att med min kortare hade jag träffen mer mitt i. Med den längre blev träffen mer in mot klacken. Och vi såg på Trackman att vi tappade väldigt, väldigt mycket i bollhastighet. Vilket nästan genererade 30 meter i längdförlust. Så att se över din driverlängd. Kom upp till oss. Ta hjälp av din pro och titta. När går gränsen? Hur lång driver kan jag ha utan att börja tappa träffen? Eller hur kort driver kan jag ha men ändå behålla min längd? Tycker du att detta ämnet är intressant eller vill lära dig mer eller har frågor och funderingar? Ja, men skriv en kommentar i kommentarsfältet så ska jag försöka svara på så många frågor som möjligt och även ta hjälp av andra duktiga pros. Så välkommen åter, jag tackar för mig, Jakob Flod, A6 Golfcenter. Tack för att jag fick vara med i lördagsfrågan. Ha det gott!